Här har jag då ett antal värden. 1, 2, 3, 4, 5. Jag sätter dem i storleksordning. 3, 4, 5. Och Sen ska jag bestämma Q1, Q2, Q3. Q2 det är detsamma som medianen. så Det är det mittersta värdet. Så Det där är alltså Q2. Och Sedan är det mittersta värdet av den här undre halvan Q1. Och mittersta vädret, är det här, mellan 1 och 2, det befinner sig där. Så Q1 är lika med 1,5 eftersom det är mitt emellan de här två. Och Q3 befinner sig mitt emellan 4 och 5, alltså Q3 är lika med 4,5. Så jag har svar här. Q1 är lika med 1,5. Q2 är lika med 3. Och Q3 är lika med 4,5. Sen ska jag kontrollera om det här stämmer med ett statistikverktyg. Jag använder räknaren och går in under 2 statistik. Och Sen sätter jag in mina värden i listan 1. här. Jag trycker nu ska vi se, jag ska komma till min första skärm här. Sådär, jag trycker på den här knappen som heter kalk. Och Syns den inte så kan jag trycka på F6 ett antal gånger så ser ni att den dyker upp här med jämna intervaller. Så Jag trycker F2 här. Väljer Set för att se att min först ett variabel är lista 1 och att frekvensen står 1 på. Sedan så väljer jag en variabel statistik här, F1. Går ner och ser var Q1 finns, den är på 1,5. Medianen är det samma som Q2, alltid. Och Q3 det är 4,5. Så det stämmer ju med det jag hade fått fram.